Att man... Ja, lite mos här. Jag inte ser så mycket. Ska jag ta hämta på det? Ja. Ja, tror jag. Lagom nära. Lagom nära är det att köra på, så var det lagom nära. Thank you.
snyggt. Det är det, va? Ja. Han har bara låst den, eller? Ja, det är en manuellt antagligen. Alltså, du vet inte. Mm. Den växlar inte förrän det kommer till snabbstånd. Det är lite stopp. Får backa lite. Nu drar jag. Nej. Oj. Jag blir stopp. Nej, jag har inte.
Det där kallt det för. Resten är helt säkert va? Det kan vara... Får jag kolla sen. Fast alldeles utmärkt på korv. Ja, det får jag göra. Den kolla. Ringer också.
kompressor. Här är ju rutinerad. Har kört i många år tidigare. Cirka 365 hästkrafter under huden. Jag älskar detta. Det kallar vi för helikopterplattan. Vi har den inne på helikopterplattan. Det fungerar inte så bra med fyrstrik på den här banan. Jag nämnde. Då har vi en bil ute på banan. Turbomatad 945, cirka 300 hästar. Det är jävligt mycket alltså. Det är jävligt mycket på däckarna, det är sjukt lågt. Ja, vi får den här läppen till det också. Och den ska man inte köra över, men man ska försöka att komma så nära som möjligt med bakänden. Vi har en clipping point tidigare också, om ni tittar ner mot starten. Så på vägen ut och tillbaka så ska de komma så nära den clipping pointen som möjligt. Och likadant den som nu är Jonathan körde över, ska de med bakänden försöka gå närmare nu. Strumpan, kom igen. Och likadant när han sen går in mot helikopterplattan igen, då ska bakänden komma så nära som möjligt. Kolla strumpan. Kolla. Som ni ser, satt strumpan. Nu är det första gången, så att det är okej att han testar och prövar. Men för att få bra betyg på linje så ska jag köra i sin egna följd. Hålla igen. Det är likadant som tittar de på vingen. Ju större vinkel bilen har mot tärningen, ju bättre är det. Jag har många år tidigare kört folkrace. Och jag vill ge dig en fortfarande.
heter alltså Marek Zorek, kommer från Tomlilla MK. Det är ju en BMW 740 som han köpte i fjol. Hallå. Det är bra att hålla. Det ska vara 330 hästar. 150 Nm i vriden. Nej, det går inte rent nu. Det är en avvägning på föran. Yeah.
inte däcken också. Ja, jag har bara filmat lite. Jag lägger ut det på YouTube. Thank you.